Tjenare, tjenare och välkomna till fredag, som jag inte kan välkomna er till för det är en dag. Men det är fredag i alla fall och det är roligt. Nu ska jag sno ett litet flygplan här. Spelet vi kör idag är Just Cause 2 som typ 70% av de tre tittarna redan har sett. Ska se, det här planet kommer inte gå att lyfta här, ser jag nu direkt. Se om det går att svänga in lite fint här. Det gör det inte heller. Hoppar vi ut ur det och tar ett nytt. Och där blir vi överkörda av vingen eller något. Kul. Nere på 0,00 HP. Nej, inte 0,00 men nästan. Den här skulle vi kunna ta. Men vi kör på en... Vad heter de där då? Agency mission. Så blir det lite mer... lite mer story-aktigt. För de här andra är ju mer som sidequest. Men då kan vi göra så här. Att vi beställer ett flygplan. Jag spelade in ett Just Cause 2-avsnitt för... kan det ha varit en och en halv vecka sedan. Men det kraschade hela tiden och spelet hade vägrat sparas. Så jag hoppade över det. Och försöka spela in det vidare. Ska se om vi kan få upp den här lilla pellen i luften. Kom igen. Där. Det här är ju det underbaraste flygplanet som finns. Det är så snabbt och smidigt och fint. Nu ska vi ut i öknen här och jag har ju kört igenom så här långt har jag kört GC2. Så jag vet vad vi ska göra här nu. Och det är ett spännande uppdrag faktiskt. Ska ta hand om lite gisslan och så. Onsdags kom det ingen video för då hade vi haft idrottsdag. Och då var jag död när jag kom hem. Så jag pallade inte. Jag körde CS istället. Och någon CS-montagevideo kommer det upp på söndag. Är det sen? Ja, söndagar. Och sen får jag försöka spela in täcket med Jocke på... i helgen här nu så kommer det upp på måndag. Idag är det sista fredagen i grundskolan för min del. Det är lite skumt. För sen är det ju Kristi Himmelfärd och nationaldagen. Vad är det här för stor flygplan då? Han får väl krascha kanske. Var det väldigt öknigt. Kan åka upp och kolla på den här. Är det stridsflygplan eller nej? Tjena. Kul att flyga. Vart han ska? Antagligen ska han ingenstans. Bara flyger runt här i världen utan mål. Ja, vi är här nere. Jag har inte utforskat den här världen så mycket, men om vi flyger nära så kan vi extrakta oss hit. Här nere vi ska, verkar som. Så nu har vi hittat... Se om vi kan börja stanna här en kilometer kvar. Just det, det är trafik där. Jag är så van vid att köra multiplayer-versionen. Spränger vi en bensinmack där. Det är alltid bra att göra. Så. Vad dåligt med ammo vi hade i den här. Tjena. Tog du vägen där? Lite cutscene här. Okej. Då får vi reda på att vi ska leta efter en kille. Jag skippar alla cutscenes för annars räknas det som copyright skyddat material, vilket är lite synd. Men det är inte så jättemycket. Okej. Men det är inte så mycket story i det här. Det mesta ser man ändå utan cutscenes. Så jag har vi något motorcykel eller något vi kan ta. Det är ju massa finare där borta. Men vi kan åka fallskärm dit. Så hade vi här. Och så tar alla lådor när man ändå är här. Kan vi uppgradera. Okej, testar vi med en ny upplösning här. Då skippar vi fullscreenen. Ska se om det gör någon skillnad. Men jag tror det är själva inspelningsprogrammet som orsakar de här krascherna. Då. Som jag sagt förut. Så jag får se om jag kan testa lite olika sätt att spela in. Det känns jätteovant att köra utan fullscreen alltså. För jag har den här baren nere, den syns inte i videon som tur är, men för mig syns den.
Så jag ser till exempel att klockan är 17.09. Det är mycket, jag vet inte vart dagen tog vägen. I och för sig kommer jag inte hem förrän 4, men den är borta ändå. Så då ska vi ner i Gambler's Den här. Har vi hem eller? Drar vi ner den där sniperkillen då? Det finns mer snipers här. Om vi drar ner. Så. Har vi tagit alla snipers ner här? Nej. Det. Så. Så, har vi fler. Så vill man ju ha en sniper här alltså. Tar vi fram så. Jag har ändå inga skott kvar i min. Vi ser, nu är det någonting. Nu ska jag ta typ den här radion, tror jag. Eller va? Är det vakter här på floden också? Ser ut som va? Ser vi några här? Jag ser ju inga vakter. Kan vi hämta liv? Sen om de börjar skjuta på oss lite kanske. Jag vet inte varför jag säger oss hela tiden. Jag tror att det är jag som spelar, men jag har ju grav personlighetsklyvning. Nej, det har jag inte, men kunde ha haft. Jag tror att jag pratar med mig själv och så. Så, är det något här? 3. Ser vi ingenting där då? Vi ser en fiende markerad, men det är inga här. Motorn går på fulla varv. Okej, här bakom är det någonting. Nej, då åker vi tillbaka. Vad är problemet? Är det här missionet också buggat? Det här spelet är ju korrupt när jag försöker köra och spela in. Känns det som. Men jag har ju dödat vakterna. Nej, jag bara skojar. Så. Nu är de nöjda. Äntligen. Kör bort till tornet där. Inte låg den då? Inte här. Där. Och sen har jag tänkt lite på Tekkit-serien. Vi har gått igenom ganska många av modsen där, jag och Jocke. Så det skulle snart vara dags för ett nytt modpack. Okej. Jaha, han dödade honom. Okej, nu gör vi ett nytt försök. Så jag har funderat på något pack single player och något pack multiplayer. Något Fiddy Beast är ju ganska ropet. Så. Ska vi ner och hälsa på den här. Ja. Tar något maskingun här istället. Pengar. Det vill vi ha. Så kom igen här nu, lilla vän. Så. Men vänta där ett tag, jag ska bara hämta lite pengar. 2,5. Inte mycket. Nej, dör honom inte. Måste du ställa dig mitt i crossfire hela tiden? Så, kom igen. Skjuter dem ifrån. Men seriöst, dog han igen? Det här var ju jättesvårt. Känns som. Jag tänkte precis säga, eller om jag till och med sa det. Det var lätt där. Okej.
Ja. Vi ser här. Byter vi direkt. Ja, vad bra att det slutar skott och så. Så. Nu kör vi. Kom igen nu. Changel Pangel, vad heter Pang heter det. Så ska jag hämta mina pengar, förstår du? Så jag måste bara runt här. Löneförhöjning. Så. Jag tar det lugnt här, lilla vän. Vad har vi mer för nisse? Där. Så, ja. Ja, om du slutar ställa det mitt... Men snälla lilla du. Okej, vi tar en paus här så försöker jag klara det här. Så där, nu är vi förbi det där stället jag dog på hela tiden. Vart har vi Chang nu? Pang. Kom hit. Så still. Han bara springer det där. Den här idioten. Kom igen, stå still. Okej, nu blir det cutscene. Bra. Det var lite väl nära, så ska vi åka motorcykel här nu. Ska vi få träffa vita tigern. För honom vi är här och letar efter egentligen för att kunna... Han är ju vår man på insidan. Så att vi ska kunna bekämpa den korrupta presidenten. Har jag för mig det? Jag kan inte stå in utan till tyvärr, men får höra med mina klasskompisar som har suttit och har spelat det här ett antal timmar. Mer än vad jag har. Så fortfarande ett väldigt, väldigt bra spel. Okej. Okej, då tar vi den här. Va? Men vad håller han på med? Kan han inte stå stilla en sekund? Då tar vi en ny pose. Jag tror jag fick sista killen här. Nej, det fick jag inte. Men... Pang lever i alla fall. Ja, om du drar in mig till ambush då... Titta vad passande, där stod det två motorcyklar till. Kommer du upp på din eller? Nej. Precis. Kom igen. Snabbare kan jag. Solnedgång och grejer. Solen i ögonen, är aldrig bra att köra med solen i ögonen. Nej, jo, vet. Skulle amerikanerna vara dåliga? Ja, ah, så det här är en agent alltså som vi har. En agent till agenten. Alltså. Så. Här ligger ett stort skepp. Så lugn och fin. Svänger så oväntat den här. Lyckats in. There's a price on my head, you know. You're going no place. Nej. Han är ju lite skunden här. Maybe you can find some sort of clue. These people are always leaving something behind. Okej. Ska vi se här. Om vi kan hitta någonting eftersom att de alltid lämnar någonting efter. Han lämnar två vapen i alla fall. Det är bra. Ja. Vad var det i den här då? Hopefully something helpful for a change. Ja, det var två miniguns. Så. Ska vi se om vi kan smyga in här. Går det? Nej, det är inget smygaspel här. Vi kan försöka. Okej, okay, så bra gick det. Så. Jag skjuter på huvudet. Så tar vi så där. Nu kör vi på här. Nu kommer det granater och grejer. Herregud. Så lugna och fina. Det var längre uppdraget än vad jag kommer ihåg. Väldigt mycket längre. Okej, nu har vi någon så här chef här. Okej, han var död.
Där har vi en. Så. Vad var det här för något då? Datadisk. Mm. Oj, vilket stort chip det var. Tom Sheldon får man reda på att han heter nu. Det är alltså en... Inte palindrom, men en... Nu kommer jag inte ihåg ordet, det finns en jättefin term för det här. Men att bokstäverna är omkastade alltså. Mm. Ja, det var ju ganska enkelt. Hinner vi fortsätta? Vi gör ju det. Kan vi ta den här helikoptern här? Där har vi den. Så, titta här. Precis, med väldigt lite liv. Kan vi sitta här och hila ett tag, kanske? Jag vill ju ha ut den där, så vi, om vi hoppar ner här bakom, okej. Får vi hänga här ett tag till? Okej, om vi gör så här någonting. Vi hoppar ner där. Så, sen kan vi få tag i den där killen. Nej. Men vi är låga. Vi kan se om vi kan dodga. Det här kommer bli två avsnitt, känner jag på mig. Så vi säger så här. Vi hörs i nästa avsnitt. Och då fortsätter vi den spännande jakten på Tom Sheldon. Herregud, då börjar jag på dodge. Så får ni ha en fortsatt trevlig fredag. Så kommer det här upp på onsdag nästa vecka. Eller fortsättningen kommer upp på onsdag. Hej då!